Ett litet ord Det kan vara allt som krävs för att du ska hudförlängas i offentligheten, tvingas göra avbön och till och med tvingas avgå från dina offentliga poster. Detta har drabbat en moderat kommunpolitiker bara för att hon har använt ett specifikt ord vid ett tillfälle. Simon! Du har ju tittat närmare på det här fallet. Vad är det för ord som har använts och vem är det? Ja, det är då ordet neger och det är Anna Falkvist som är moderat kommunalråd i Halmstad som har använt det här ordet. Och det har skett i ett internt sammanhang på ett internt byggmete när hon skulle berätta en anekdot om en hund. Så det hade alltså ingenting egentligen med ras eller så att göra men hon bara så hon och då har hon pressats att gå tillbaka Hon har ju lämnat formellt sett frivilligt men alla som vet hur sådana här saker inom politik fungerar, har man lämnat frivilligt efter interna diskussioner så innebär det att om du inte går så tar vi avstånd. Ja men precis. Alltså, det här är ju en trend som vi ser när det återkommande att vissa ord blir brännmärkta, de förbjuds att användas. Just det här ordet har ju blivit brännmärkt sedan en lång tid tillbaka, men det till och med blir kontroversiellt att använda ordet svart. Vad gör det egentligen med ett samhälle när vissa ord förbjuds på det här sättet? Ja, men det gör ju också att vissa tankar förbjuds, så att säga. Språket är ju också ett verktyg man tänker med. Om man säger så att motståndarna får bestämma vilka ord vi ska använda, då bestämmer de ju förr eller senare hur vi tänker, så att säga. Och det börjar med ett ord, sen kommer ett annat ord, det var det var först det här ordet, sen var det svart och sen var det Eskimo. Och det, var, det är några andra, så alltså det kommer hela tiden nya ord som man inte får säga. Det är lite som i George Orwells 1984, att det hela tiden blir ord som förbjuds, tankar som förbjuds. Eller lite sånt som man är på, vi är på väg mot. Ja, jag så. tycker just den där beskrivningen som George Orwell gör i 1984 känns ju väldigt aktuell, för där är det precis det här som händer och jag antar att han var inspirerad av Östeuropa och sådär att det fanns sådana tendenser då men det, det har ju drivits mycket, mycket längre nu så att det är ju faktiskt mycket värre nu än vad det var då när den här boken skrevs. Mm. Men det verkar ändå som att de lyckas inte så jättebra med det med tanke på att ordet används ändå ganska flitigt i privata sammanhang. Alltså hur kan man göra ändå för att kontra den här förbudsiven och den här utvecklingen som vi ser? Mm. Nej men det viktiga tror jag är att man försöker att inte anpassa sig helt enkelt för att man kan ju tänka så här, ja men det här ordet var inte så viktigt, vad spelar det för roll? Jag, det har liksom ingenting med innehållet jag försöker säga, jag kan säga ett annat ord och sådär. Men om man börjar på den här vägen till slut så kommer liksom hela språket att förbjudas. Så, så att eh, man måste helt enkelt göra motstånd i det lilla, i det privata men också i det stora. Mm. Tack så otroligt mycket Simon. Du och jag vi är ju några tankebrottslingar som använder vilka ord vi vill, åtminstone internt och privat. Och den möjligheten att ingå i den kretsen har ju du om du dyker upp nu på minglet den söndagen den september. För både jag och Simon, vi kommer vara på plats där för att hålla lite anföranden men också framförallt för att träffa er. Så vill ni få möjligheten nu att kringgå det här censursamhället och bidra till att vi kan bryta ner den här utvecklingen mot 1984 som George Orwell beskriver, då är en bra början att dyka upp just där. Vi syns väl förhoppningsvis på, på söndag! Och tack så mycket för att du har kollat idag!